Jag är med Wake på Upplands Motor och ska prova en bra vinterbil. GLA 45 AMG. En riktig AMG. Jag har Falterbach-loggan här. Så det ska bli kul. Du hör direkt när man lägger till Sport Plus så får vi högre avgasljud. Man känner ju direkt utan att köra några meter så att det är en AMG man har att göra med. Nu har jag växlingen automatläge. Men trots att automatläge är det ganska sportigt inställd i växlingarna. Hör det en symfoni när man växlar. Eller när den växlar. Men det är en fyrhjulsdriven crossover så att den är väl lite högre än A45, mer rymlig än A45. Och naturligtvis röda bälten. Ska vi lyssna på. Och det här är ju, så här låter inte en vanlig GLA, den saken är klar. Och om man vill ta det lugnt så lägger man ner till komfort. Men i Sport Plus-läge, Sport och Sport Plus, så har du fortfarande full stabilitetskontroll. Som en tillval performance package kan du få så att du har ytterligare ett R här för mig, ytterligare ett sportigare mode som tillåter lite sladd på stabilitetskontrollen. Men det har vi inte på den här. Det är inte performance package på den här. Man märker ju direkt att det är en AMG. Centrumindikering på ratten, Alcantara-ratt, även en läderklädd instrumentpanel med röda sömmar, röda bälten. Sen den är väldigt snäll när du har det i komfortläge. Den låter inte särskilt om man smäller inte till när man kör lugnt med den. Nu är det som vilken GLA som helst. Men då Sport Plus så blir det en helt annan bil. Och nu som en dag i januari så är ju GLA 45 AMG en perfekt vinterbil. Det är fyrhjulsdrivet. Det är en crossover. Har kanske lite högre markfrigång än en A45. Du har mer utrymme inuti den. Funkar mer som kanske en familjebil än A45, så kanske lite mindre. Om du ser utrymmet här i bilen är stort. Och du har nära 400 hästar i en GLA-kaross. Och du har ju även lite högre, för att ha lite högre markfrigång än en A45 som är antagligen betydligt lägre. Men som bilinställd vill man alltid ha Sport Plus i. Men man kan inte köra med gasen i botten hela tiden. Det är trots allt en femsitsig familjebil som du kan... Den är väldigt praktisk. Och fyrhjulsdriven, så det är en perfekt vinterbil. Så du behöver kanske inte ha en G63 Geländewagen på vintern. Det är kanske lite överdrivet. Martin, du ansvarar för AMG-försäljning i Stockholm. Och när jag såg den här först idag, då tänkte jag, men den här har jag ju kört i en A45. Men nu när man väl har upplevt den och fått en genomgång av dig, så är det en mer praktisk och större A45 är GLA 45. Ja, vi ser ju att den tilltalar faktiskt en liten annorlunda kundgrupp. A45 har alltid varit en lite yngre kundgrupp, medan GLA 45
köparen där är ju just ute efter lite mer utrymmen, lite mera bil då kanske på långkörningar och lite mer praktiskt med och det hittar man då i GLA skulle jag vilja säga. Nej, men det du säger med utrymme också, att det är en sak, det går ju inte att diskutera bort. Sitter du i en A45 och tycker den är för liten, du kan ju inte sälja in att den är större. Nej. Och den har väl har den samma stolar? De har ju likadana stolar ska jag säga. Så att, och det är väl signifikant för AMG. Ja. Vi ska inte kunna missa dig som kund. Om du säger att du vill ha en A45 prestanda med lite större bil. Ja. GLA 45. Perfekt. Ja, för att den kändes inte som en stor, krånglig SUV. Jag hade lika gärna kunnat vara en A45 när jag var ute och körde den. Precis. Så att jag skulle säga att den är lika rolig. Ja. Men lite mer praktisk. Ja, men perfekt vinterbil. Jag sa till dig, man kanske inte behöver ha en G63 för vintern, utan Nej. då är det här ganska bra mellanting. Den här vill du att det ska börja snöa. Ja, jag sa ju det. Jag ville ut på snövägar med den och prova den på absolut. se vad fyrhjulsdriften går för. Det säger vi att AMG Performance-centret i Stockholm, det är i Danderyd. Precis, just nu sitter vi i vår anläggning i Akalla som är ett AMG-center skulle jag säga. Vi har AMG-bilar utställda här. Men vill man som sagt kanske förkovra sig lite mer i lite mer exklusiva bilar, lite fler modeller, så är AMG Performance Center i Danderyd rätt ställe att åka till. Ja, det är klart man vill det. Alltså, drivkraften oftast att åka till ett Mercedes-dealership, det är just drömma sig bort och se AMG-modellerna. Historiskt har jag alltid varit i Akalla, för jag tycker att det är bra AMG-utbud. Jag har 2-3 modeller, riktiga AMG. GLS 63, E63, Jajamän. GTS, AMG GTS. Precis. Men AMG Center Danderyd är ännu bättre. Alltså vi är ju en liten mindre anläggning. Ja. Så att historiskt sett så har ju alltid Akalla varit det största Ja, Mercedes-stället. det tycker jag. Och väldigt historiskt sett folk åkt hit och tittat. Vi har alltid haft AMG-bilar här. Vi kommer fortsätta med det. Ja. Men när AMG Performance Center skapades i Stockholm så la man det i Danderyd. Rätt kommun skulle jag väl säga. Men framförallt, vi hade möjligheten att kunna ha... Våran hall ser lite annorlunda ut. Okay. Så att du får en väldigt trevlig och nära känsla. För AMG Performance Center kräver en AMG-expert. Precis. Det kräver en AMG-tekniker och en AMG-servicerådgivare som har direktkontakt med Tyskland. Och AMG demobil. Precis, vi har fler demobilar, vi har fler bilar i hallen. Vi har möjligheten och får oftast för rätten till de här specialmodellerna som AMG släpper då och då. Men vad bra Martin, jag skulle vilja provköra en S65 Cabriolet. Skulle du kunna fixa fram en sån till mig imorgon eftermiddag? Precis, Mercedes har ju ett sagt att man ska försöka lösa provkörningar inom närtid. Nu vet jag att det var lite speciell modell. Jag drömmer mig bort. Vi börjar drömma tillsammans och sen får vi se var vi hamnar. Ja, men det är 65 är ju liksom en legendarisk modell. Liksom. Absolut. Man måste ha en 65 AMG V12 i garaget. Någon tillfälle i livet. Alltså allting som ligger runt 6 liter är ju fantastiskt naturligtvis. Ja, men tack för genomgången. Jättetrevligt. Välkommen. Och S65 cabben då, har den till imorgon? När jag slutar snöa. Okej, bra, perfekt.